Den här videon kan innehålla jävligt fult språk. Hej och välkomna allihopa till en serie som är läskiga. Ni kommer få se mitt ansikte, det får ni aldrig göra annars i spel videor, men här känns det nästan nödvändigt eftersom att det är skräck och man vill väl se mina reaktioner, antar jag. Jag hatar skräck, punkt. Skräckspel är det hemskaste som finns. Skräckfilmer är fucking vidrigt. Jag menar, ni tittar på killen som är rädd för Luigi's Mansion. Så, ja. Men nu ska jag i alla fall spela det här spelet. Jag köpte det här spelet Among the Sleep för ett tag sedan, över ett år sedan är det i alla fall. I syftet att jag skulle spela det på min spelkanal, men jag pallade aldrig det. Jag vågade inte riktigt för att jag är en sån rädd hare. Men nu hade jag tänkt att det kanske är underhållande. Folk brukar säga att det är... att det skulle vara underhållande att se mig spela skräckspel på min spelkanal. Särskilt mina vänner som älskar skräck. Jag tittar på dig, David. Och ni andra. Jävla äckel. Okej, vi börjar här nu i alla fall. Och jag tycker det här är vidrigt. Men vi ska se hur det här går. Det här ska nog gå bra, hörni. Ja, jag överlever nog. Jag är redan rädd. Vad fan händer? Jag kan använda mus. Hej, sweetie. Did you finish your drink already? Careful. It might break. Ja. Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect. Ta bollen, mamma! Fånga! Nej, okej. Kolla, jag kommer fan bli ekonom när jag blir stor. Jag kan ju liksom räkna och sånt. Ja, kan jag få min jävla mat eller vad fan är nu? Jag måste bara säga det också, att när jag blir rädd så då svär jag ganska mycket och säger jättekonstiga saker. Så det var ju faktiskt en varning i början av videon där jag säger att den här videon kan innehålla jävligt fullt språk, och det är extra mycket varning den här videon eller den här serien. Och tack för allt. All tårta har gått. Men vad fan, är det är till mig, va, hoppas jag. Ja, tänkte väl det. Jag är fett redo för tårta. Ja, men håll käften. Ja, tack. Ja, ja. Vem kan det vara? I'll be right back. Det där är inte vad en tvååring vill höra. Okej, okay, I'm scared. I'm scared! Okej. Okay. Ät tårta. Fokusera på tårtan. Jag vill inte. Oj, vad det skriks. Nu är det helt tyst bara för det. Jaha. Nu kommer morsan tillbaka med en present. Ha! Look what I found. Ja. I wonder what it is. Det är ett paket. Why don't we go upstairs and find out? Okej. Okay. Ja. Ta mig. Ta mig. How much cake did you have? En sked, jävla hora. Jäm, fan. Oj då. Det här ska tydligen vara ett norskt spel också. Jag tror att det kom en uppdatering där. Sluta pussa mig, jävla äckel. Det ska... Oj, cool. Cool. Åh nej, vad fan är det där? Oh fucking hell, jag vill inte. Okej, jag fortsätter prata om att det är ett norskt spel. Det har tydligen kommit en uppdatering också. Där de har ändrat alla röstskådespelare till norska. Vilket jag kanske borde ha valt, så att man blir mindre rädd. För att norska är ju inte så skräckinjagande, I guess. Kan jag...
Kan du gå snabbare? Det kommer mörker bakom dig, jävla mor. Din jävla mora. Ja, ni hör mig. Here we are. Yes. Now let's see what's inside. Ja, tack. Maybe it's a new toy. Yeah. Ge mig, men öppna då. Fucking jävla äcklig nallebjörn, jag vet inte se. Okay, sweetie. Va? Be a deer and play for a bit. Mommy will be right back. Men va? Ska du sätta mig på lådan? Nej, jag bor i byrån menar jag, men nej, okej, bra. Jaha. Okej, stäng in mig bara, gör det. Ja. Nu då? Fucking hell, nu är jag ensam. Okej, det där är inte vad jag vill. Hold left mouse button to pick up objects. Okej. Left är ditåt. Vad ska jag göra med den? Kan jag kasta över den eller? Nej, jo, jag kan säkert. Ah, man kan krypa igenom här. Use left control to crawl. Left control, ja, det är den. Okej, bra. Crawling is faster than walking. Use space to climb. Okej, någon garva. Har nallebjörnen tagit sig ut ur fucking äckligt. Åh, herregud, jag vill inte mer. Okej, det var allt för idag. Nej, skoja. Nej, den kommer mörda mig. Åh, här finns det en kudde som man kan hoppa ner på. Tur att jag kan hoppa ner på golvet också. Kan jag få hoppa ner på golvet istället? Hur hoppar jag över här då? Kan jag få... Jaha. Jag fattar inte. Jag är fan dum i huvudet. Hur gör jag? Ställ dig upp, bebisjävel. Okej, jag ska klättra över här nu. Kan jag få göra det? Tydligen inte. Okej, där är en dörr. Den kan jag inte ta mig ut ur, I guess. Hur fan kommer jag ut då? Kan jag få hoppa ner på kudden här bara? Jag vill bara komma ner. Jaha, nu gick det bra. Tydligen. Jag hörde något. Use left shift to run. Okej. Hjälp. Det känns inte bra att man ska behöva springa. Där är fucking helvetets äcklet. Jag vill inte kunna pusha på den där. Jag vill gå och snacka. Jag vill inte alls gå och snacka med. And move the mouse over to. Jävla äckel! Hej. Hey, you found me. Ja, kom inte nära, för då skjuter jag dig. My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name? Mitt namn är Peter. Nej, jag skojar bara. Du ska inte få veta mitt riktiga namn. Du har äckliga ögon. Nej, jag pratar jättemycket, men du kan inte höra mig, jävla äckel. Let's play a game. Nej, jag vill inte spela någon jävla spel eller leka någon jävla... Hey, akta på dig. Ja. I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking. The pink elephant. Turn around and cover your eyes. Hur fan ska jag göra det då? Press to cover your eyes. Okej. Okay. Det är pausmenyn. Cool. There. You can look now. Okej. Okay. Ja, men vad fan. Det var ju bra gömställe. Du är fan äcklig. Jag hatar dig. Jag tänker krypa snabbt. Och så bara, wow, där är the pink elephant. Hej, mannen. You found it. Ja, för du gömde den som en jävla efterbliven... Jag vet inte vad. Wow, is that a music box? Does it work? Jag vet inte. Men än så länge är det inte så farligt det här spelet. Det gläder mig. Okej. Ska jag testa hade du tänkt? Ja. Jag går väl upp och kollar om det kan gå. Ja, det verkar som att det händer något. That's är du nöjd? Nice. Okej, okay, bra att du tycker det. Mörda mig inte bara. Och nu då? Hallå? Var inte en idiot. Snälla, hoppas du är min vän. Var min vän. Ja, vänta. Kan man klättra på dem här kanske? Jaha, alltså ibland är jag fan smart.
Vad är du på väg? Jag vet inte. Five thirsty animals upon a dry, dry hill. We could use a drink, they sang and started to drill. Okej, okay. Sluta. Unless we reach water with our newly dug well. You're creeping me out. I think we'll have to bid each other fare thee well. Yes. Ja. Nu då? Kan du sluta vara en äcklig björn? Oh. Oh, vadå? Och jag hörde något. Does it run? How do you start it? Jag hörde något. Var det han som... Jag vet inte hur man... Det är väl här då, kanske. Round and round. Nej, vänta. Den här måste ju flytta på sig. Det kanske man inte kan. Jo, hey, eller nej. Pick me up and carry me on your back. I want to show you something. Okay. We need some place very dark. We need some place very dark. How about your closet? Nej. Nej. Inte en bra idé. Det är en jättedålig idé. Det är en fruktansvärd idé. Okej. Okay. Flytta undan den här jävla grejen då. Det här är ingen bra idé, hörni. Men jag har gett mig in i det här och jag måste... Ja, men är du en jävla hora eller? Kom igen nu. Jag är så jävla mörkrädd. Ja, men ja! Så! Okej. Okay. What's up? Jag är så jävla äckelrädd nu. Okej, okay, jävla pedofilbjörn. Lyssna nu. Om du rör mig... Då. Ja, men håll käft. If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly. You might feel a little bit safer. Hur? Okej, F. Åh. Skönt. Nej, alltså kan man gå in i... Okej. Ursäkta att jag inte snackar så mycket just nu, men jag hatar det här. Det här är det fucking värsta jag vet. Varför har jag ens gett mig in i det här? Jag hatar det här! Okej, okay, we have to be careful. Ska jag gå tillbaka eller? What the fuck happens? Sa han att vi skulle gå tillbaka? Jag går gärna tillbaka annars. Kan jag få gå tillbaka? Ska jag gå tillbaka? Jag tror inte att jag ska gå tillbaka, men jag vill ju gå tillbaka. Vad är det här? Åh, herregud. Okej, vi går tillbaka då. Eller går inte tillbaka, vi går framåt. Jag vet inte. Jag hörde någonting. Jag hörde ett duns. Okej. Åh, hora, vad äckligt. Okej. We're not supposed to be here. There you are. What are you doing in the closet? Oh, are you playing? Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today? You've got to stop hiding from Mommy. I hope you had a good birthday, hon. Mommy would be very sad if you didn't. Bara skulle mörda mig om jag hade en dålig födelsedag eller? Vad fan, är ju... Nu är det ju inte ens ett hål i... Åh, herregud. If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day. Bra, bra att det ska bli morgon snart igen i alla fall. Every little boy and girl are sleeping now. All over. För att alla vet ju att... Va? All in the world? Jag tror inte du vet hur tidszoner fungerar. Okej. Okay. Men sjung inte! Du är äcklig. Vad är det där? Okej. Okay. Det får vara allt för idag. Så ses vi på morgonen imorgon. Alltså det är ju inte imorgon men...
Åh nej, vakna mitt i natten också. Ja, det tar vi i nästa episod. Hej då. Hej och välkomna till en ny episod äntligen av Ocarina of Time. Det var ett tag sedan det kom upp. Det var nästan, det är nästan 2 månader sedan ett avsnitt. Nej, säger jag rätt nu? Jo.